Tack. Så här mycket folk har jag aldrig föreläst för, faktiskt. Det är kul. Mitt namn är som sagt Jori Lahdenperä. Och jag har alltid tyckt om nummer. Redan när jag gick i lågstadiet så brukade jag gå lite för tidigt till mattelektionerna och hoppas att det skulle bli insläppt där. Sen ungefär 14 år sedan så bodde jag i London och där studerade jag då bokföring. Och det var en kväll när jag skulle kolla på en film. Så jag laddade ner en film till datorn. Hittade Casino Royale, att den då fanns ute. Laddade ner den och sen när jag tryckte på play så var det inte alls Casino Royale. Utan det var då en dokumentär om 11 september som någon hade laddat upp under, ja, under fel namn. Och på den tiden så tänkte jag mycket på världen, på krig och fattigdom. Och jag kunde inte riktigt förstå varför det såg ut som det gjorde. Så när jag såg den här dokumentären om 11 september så sög jag verkligen i mig. Och, ja, bitarna började falla på plats då. Efter det så flyttade jag tillbaka till Sverige. Började studera statsvetenskap och ekonomi. Och tanken var inte då att jag skulle göra karriär inom de här ämnena utan jag ville förstå indoktrineringen i universitetsvärlden och varför folk är så okritiska generellt sett. Men de, ja, sen den där kvällen i London för 14 år sedan så har jag dykt in i de flesta ämnen inom konspirationsteori. Och det jag ska presentera för er ikväll är en kod som jag började hitta ungefär 2 år sedan. Som då är byggd kring en version av frimureriets logo. Och med den här koden har jag framställt bevis som jag har visat för folk som inte varit öppna för de här tankebanorna. Men det här beviset har varit så starkt så att det har ändå gått att få dem över tröskeln och till insynen att det finns en skuggregering, att det finns någonting där bakom. Ni där bak, hör ni mig? Tydligt. Vad bra. Ja. Den här bilden är från, det sägs att det här är frimureriets 300-årsfirande i Albert Hall i London. Och här är ju frimureriets logo. Och det är väldigt, väldigt mycket folk här på plats. Man säger generellt att frimureriet, att det finns 6 miljoner officiella frimurare världen över. I Sverige ska det vara någonstans kring 20 000. Och Sverige ska visst vara det landet i världen med högst koncentration frimurare per capita. Frimurarna de kommer generellt från högre och mer inflytelserika positioner i samhället. Så ju högre upp man kommer i samhällshierarkin, desto högre är koncentrationen frimurare och medlemmar från andra hemliga sällskap. Jag tror ungefär en tredjedel, en fjärdedel av amerikanska presidenter har till exempel varit frimurare. I Sverige vet jag att riksdagens talman är frimurare. Utöver det så har jag inte jättebra koll på, ja, på svenskarna. Men man säger att det är ett slutet sällskap eller ett hemligt sällskap. Och det är hemligt i den bemärkelsen att frimurare aldrig berättar vad som händer bakom frimureriets stängda dörrar. Men att frimureriet existerar är ju ingen hemlighet. De har sina byggnader i de flesta städer världen över. Och som jag har förstått det så kommer en frimurare också bekräfta att han är frimurare ifall han blir tillfrågad. Men de är väldigt diskreta med frimureriet, med att de är frimurare och de drar ingen uppmärksamhet till det. Och just av den här anledningen så har de sett att känna igen varandra, lite kodade, lite hemliga sätt. Olika handslag, olika symboler, olika nummer och så vidare. Så att frimurare kan känna igen varandra utan att behöva utannonsera att de är frimurare. Och det är lite inom det här som, ja, det här beviset som jag kommer bevisa finns. Frimureriet är strukturerat som en hierarki som då är uppdelad i olika grader. De här tre första graderna, de är gemensamma för allt frimureri världen över. Och sen efter de tre första graderna så finns det olika strukturer som man kan fortsätta sin frimurarkarriär på. Den största strukturen eller skolan inom frimureriet kallas för Scottish Rite och den har totalt 33 grader. Och 33 är också ett nummer som
frimurarna använde för att diskret kommunicera frimureriet. Så det är 33 kan man se som deras främsta nummer. På höger sida har vi York Rite. 13 grader i fyra olika etapper, fyra olika sektioner. I Sverige har vi Svenska Frimurarorden som då har de här tre första gemensamma graderna och sen sju egna grader, så totalt 10. För att bli frimurare i Sverige, i Svenska Frimurarorden, så måste man vara kristen. För att bli frimurare i de här andra ordnarna så räcker det med att man tror på någon gud, vilken som helst. Så länge man inte är ateist så kan man bli frimurare. För att bli det så måste två existerande frimurare bjuda in en, rekommendera en, så får man gå på intervju. Och sen efter den här intervjun så får man gå igenom en ritual, en invigningsritual. Där man måste svära en grov ed om att inte avslöja frimureriets hemligheter. Och ja, när man har svurit den här eden så får man börja här på den första graden. Och då får man bara insyn i hemligheterna och i kunskapen som hör till den första graden. Så det här över, det vet man inte, ja, knappt ingenting om, som jag har förstått det. Så bara för att någon är frimurare så betyder det inte att de vet vad frimureriet handlar om i sin helhet. Utan det är väldigt, väldigt mycket hemlighetsmakeri på insidan också. Det sägs att i alla fall 90%, om inte mer, av alla frimurare är på de här tre första graderna. Så det är här de flesta är. Här har vi frimureriets logo. Den kommer i olika versioner, olika utsmyckningar. Det de har gemensamt är att det är en passare, en rätvinkel och ett G. Och en tolkning av vad de här symbolerna betyder är att man kan se passaren som mind, det här som body och G som soul. Eller som tankar, som handlingar och som, ja, känslor eller undermedvetna. Och utifrån den tolkningen så blir just tankar och handlingar instrument och verktyg som man då använder för att studera det emotionella och det undermedvetna. Så det är studiet om hur sinnet fungerar, hur medvetandet fungerar, hur undermedvetna fungerar och så vidare. Och det är en kunskap som man kan använda för att göra gott eller för att göra ont. Och det officiella syftet med frimureriet är att använda kunskapen om medvetandet för att utveckla sig själv och bli bättre människor, kunna ge bättre liv till sin familj och göra världen bättre och så vidare. Men det är också kunskap som man kan använda för att manipulera de som inte har den kunskapen. Ifall man vet hur någons medvetande, hur deras sinne fungerar, vad som får igång dem, och de inte vet det själv, så kan man komma in och manipulera. Och den här kunskapen om hur sinnet fungerar brukar man kalla för okkult kunskap. Och okkult betyder bara att någonting är dolt, att det är gömt. Och det är just kunskapen om medvetandet som är dold i våran värld. Den hålls och den skyddas av de hemliga sällskapen. Ett sätt att skydda kunskap är att inte skriva ut i ord och bokstäver vad någonting är, utan då använda olika symboler och låta symbolerna representera koncept. För ifall någon ser symbolerna som inte är invigd i kunskapen så vet de inte vad de här symbolerna då representerar. Men inom frimureriet så är mycket av studierna baserat, man använder mycket symboler. Till exempel här så har vi tracing board för den första graden inom frimureriet, som jag har förstått det. Så då varje liten detalj ska då påminna om en viss lektion. En viss lära som man ska komma ihåg. Ett centralt koncept inom frimureriet är The Temple of Solomon, Solomons tempel. Och de här två pelarna, Boaz och Yashin. Och det sägs att The Temple of Solomon represents the path of development we all journey through as masons. Så de säger att Solomons tempel är som en fysisk representation av vägen till utveckling som man går som frimurare. Och som sagt så har vi de här två pelarna, Boaz och Yashin.
Och man kan se dem som frimureriets motsvarighet till yin och yang. Daishin är yang, den maskulina aspekten av medvetandet som symboliseras av solen, som är aktiv, analytisk, logisk och utåtgående. Boas hör ihop med yin, den feminina aspekten av medvetandet, symboliseras av månen och är mer passiv, intuitiv, kreativ och inåtgående. Så de här symboliseras av solen och månen. Och i namnet Solomon så har vi just sol och måne, som då visar att det är templet där man studerar det feminina och det maskulina av medvetandet. Den här symbolen här kallas The Great Seal of Solomon. Och det är en cirkel med två trianglar i den. Så vi har en framåtgående, utåtgående maskulin triangel som symboliserar den maskulina aspekten. Och vi har en triangel, en inåtgående triangel som då symboliserar den feminina aspekten. Här är de lika stora och de överlappar varandra. Vilket då betyder att det här är ett medvetande, ett sinne där det maskulina och det feminina är balanserat. Där det är harmoniserat och där det samarbetar som det ska. Så man kan se det här som symbolen för ett balanserat, välfungerande medvetande. Här har vi Ouroboros, den här ormen som biter sin egen svans. Den kan ni lägga till på minnet. Ja, det här är The Great Seal of Solomon. Och på baksidan av dollarsedeln så finns det en pyramid med ett allseende öga som svävar i luften ovanför det. Och man kan ju tycka att det är lite märkligt att det finns en sån symbol på dollarn, på världsvalutan. Men det har sina anledningar. Det har sina förklaringar. Här under så står det The Great Seal. Så ifall man är frimurare, man ser den här symbolen och man ser att det står The Great Seal, så kanske man tänker på The Seal of Solomon. The Seal of Solomon är som sagt en cirkel med två trianglar. Här har vi en cirkel med en triangel, pyramiden. Så vi lägger på den andra triangeln också. Och resultatet blir då en sexspetsig stjärna som pekar ut bokstäverna M-A-S-O-N. Alltså Mason för frimurare. Så där det står The Great Seal, där lägger man The Seal of Solomon. Och resultatet blir det här anagrammet för frimurare då. Så det här är ett exempel på symbolism som göms ute i det öppna. Som baseras på de här koncepten inom frimureriet. Känner man igen det här konceptet vet man The Great Seal of Solomon. Om man ser The Great Seal och man ser att det är en triangel så kanske man kan hitta det. Det här är bara ett exempel på ett rätt så stort frimurartempel i Detroit som är byggt för att likna The Temple of Solomon. Så de har sina tempel lite runt omkring. I den här bilden så ser vi de här två pelarna, Boas Yashin och ett G emellan de två. Även här, två pelar och ett G emellan. Den här mannen här är Walt Disney. Han var en 33 gradens frimurare från Scottish Rite-sidan. Så han var från högst upp på Scottish Rite. I mitten på hans logo så finns ett D som man kan se som ett omvänt G. Så om man tar och vänder tillbaka det så att det faktiskt blir ett G, så ser man att det är ett G emellan två pelare. Och det här är mitt i logon för en 33 gradens frimurare. Så känner man igen de här koncepten, så ja, då borde man känna igen det här också. Den här kanske ni såg idén. Det här var när regeringen avgick så hamnade på DNs hemsida en bild med armen från en polis där man har det här frimurarmärket intatuerat. Men den här bilden nämner jag igen lite senare. Den här versionen av frimurarloggon är basen för den här hemliga koden som jag kommer berätta om nu. Numren som kan utläsas från den här versionen
Ja, det är koden. Det här är nyckeln till koden, så att säga. I den här versionen... Vad står själva G? Kan du säga? Det vet jag inte. Det är ett mysterium. Okay. Jag vet. Det finns olika teorier, men... Jag tror en viktig aspekt när det kommer till G är den här lilla taggen här på ryggen. Som jag tror är en ledtråd om att det är någon symbol som liknar ett G. Men jag vet inte mer än så. Men i alla fall, i den här versionen så håller passaren 47 grader. En rät vinkel alltid 90 grader. 47 plus 90 blir 137. Som då är det 33:e primtalet. Och 33 var ju som sagt frimurarnas främsta nummer. Numret 33 är allmänt känt bland folk som studerar frimureriet. Nummer 47 och 90 är så vitt jag vet inte allmänt känt. Finns inte ute på vad jag har sett på YouTube och så vidare. Så det här tror jag är en lite bättre skyddad hemlighet. Vi ska börja med att kolla hur den här loggon och de här numren finns inbakade i NASAs logo. Och anledningen att vi kollar på NASA är att det är en organisation med mycket erkända kopplingar till frimureriet. Så om vi kollar på Apollo-tiden, när man påstår att man har flygit upp till månen. Under den tiden så var Edwin Webb här. Han var chef för hela NASA. Han var första administratör. Och han var en 33:e gradens frimurare. Fred Kleinknecht, han var chef för Apollo Missions, Apollo månresorna. Och även han var en 33:e gradens frimurare. Många av astronauterna har även de varit frimurare. Bland annat Buzz Aldrin, som då tillsammans med Neil Armstrong sägs ha varit första männen på månen på den här Apollo-månresan. Även han var en 33:e gradens frimurare. Så från Apollo-tiden så var chefen för NASA, chefen för Apollo-resorna samt en av astronauterna alla 33:e gradens frimurare. I den här bilden så ser vi Buzz Aldrin när han räcker över en flagga med frimurarsymbolik som man då påstår att man tog med till månen och tillbaks på den här första månresan. De har tryckt mynt från den här händelsen. Our flags on the moon, 10-årsjubileum, frimureriets logo och här och här ser vi emblemet för den 33:e graden inom Scottish Rite. Så man kan med säkerhet säga att det finns kopplingar mellan frimureriet och NASA. Den saken blir rätt klar. Så om vi kollar på NASAs logo och hur den här koden förekommer där i. Så det första man kanske ser är att det finns en röd vektor som till viss del liknar en passare. Det finns den här kometen som jag tycker liknar Ouroboros, alltså en orm som biter sin egen svans. Så man ser loggon, man ser de där två objekten och man får en ledtråd om att det kan vara någonting där. Så man går vidare och räknar hur många objekt det finns totalt. 40 stjärnor, 4 bokstäver, vektorn, Ouroboros och den blå bakgrunden. Alltså totalt 47 objekt. Så vi har någonting som liknar en passare och vi har 47. Om man sen går vidare och kollar på mer detaljer. Så inuti passaren finns ett G. Och G är den sjunde bokstaven. 47 plus 90 blev som sagt 137. 33:e primtalet. Så man kan se 733 uppdelningen som en referens till den här loggon och till den här koden. Och om vi kollar på NASAs logo så ser vi att det är precis 7 stjärnor inuti, röda vektorn och 33 utanför. Så man får de här första ledtrådarna, röda passan, Ouroboros. Man går vidare och räknar objekten, totalt 47 objekt. Och kollar mer på detaljer, ser den här 733 stjärnuppdelningen och får det mer eller mindre bekräftat. Och det finns mer också, men... går vi inte in på nu. Huvudbeviset, eller huvudexemplet på hur den här koden används kommer då från 11 september-attackerna. Huvudtemat kombinerar 47 och 90 på alla tänkbara kreativa sätt.
Ett sätt som man kan kombinera 47 och 90 för att få fram ett datum är att ta 4 plus 7 och 9 plus 0. Och då får man ju datum 11 september. 11 september-attackerna, de började klockan 8.46.30 när flyg 11 kraschar in i det norra tornet. Så det börjar i den 47:e minuten av den 9:e timmen. Så vi har datum 4 plus 7, 9 plus 0. Vi har första attacken 47:e minuten, 9:e timmen. Vi har nästa attack när flyg 175 kraschar in i det södra tornet. Det hände klockan 09.03. För 4 minus 7 är 3. 9 minus 0 är 9. Så hittills är det tre väldigt tydliga, väldigt rakt på referenser till 47 och 90. Datum 4 plus 7, 9 plus 0. Första tiden 47:e minuten, 9:e timmen. Nästa tid 4 minus 7, 9 minus 0. De här två planen som kraschar in i tvillingtornen, de bär tillsammans 4 plus 7 och 9 plus 0 besättning. Och sammanlagt 47 plus 90 passagerare. Så det här är helt, helt galet att det kan vara så här tydligt och så här rakt på. Jag tror inte att det går att göra det tydligare än så här. Så det finns mycket potential i den här koden, i det här beviset. Hur de lyckats se till att det blir rätt tidpunkt, rätt antal passagerare och så vidare. Min teori är att ja, det är den officiella versionen bara. Den behöver inte stämma överens med vad som faktiskt hände. Hur många passagerare det var och så vidare. Jag tror att de har riggat de här två tornen med sprängmedel väl i förväg. De har förberett falska videor på planen som flyger in i tvillingtornen från olika vinklar. Och sen när rätt sekund kommer så detonerar man första sprängmedlet där uppe och går ut på nyheterna med de här falska filmerna på plan som kraschar in i tvillingtornen. Och då är det ingen som någonsin kan misstänka att inte i den kaoset som uppstår liksom. Så det kan vara ett sätt att lyckas med det. Ursäkta, du måste ändå ställa en fråga. Ja? Alla folk på gatan, alla som dog, alla som har smsat sina familjer, bla bla bla. Vad har man för förklaring till det om det inte har hänt? Jag tror absolut att det har sprängts och att tvillingtornen har fallit och så vidare. Men att det inte var några plan som flög in. Så resten är verkligt. Sen vet jag inte om det var så, om det var några plan. Men min teori är att det inte var det. För det verkar mest troligt. Det satt ju folk på planen som ett semester till den andra. Ja, det påstås det. Efter tvillingtornen så var det ju Pentagon. Och där så kan man se att hålet i Pentagon är mindre än det planet som man säger försvann in i det hålet. Och det finns ingen märkvärdig skada från vingarna eller från motorerna som då är det mest kompakta, mest massiva på det här planet. Så antagligen så var det inget plan som flög in i Pentagon. Men de påstår att det var ett och att det då var 64 personer som är 4 gånger 4 gånger 4. I Pentagon så ska 125 arbetare ha dött som är 5 gånger 5 gånger 5. Plusar man ihop det så blir det 189. Kollar vi på den här loggon så 4 minus 7 är 3. G, sjunde bokstaven, 9 minus 0, 9. Så vi kan se 937 som en referens till loggon. Tar man 9 gånger 3 gånger 7 så får man 189. Så i Pentagon så var det 9 gånger 3 gånger 7 som dog när 444 kraschar in och dödar 555 i femsidiga Pentagon. Och det här hände ju givetvis klockan 9.37. Som då ger oss att vi har 9 gånger 3 gånger 7 döda klockan 9.37. När ett plan med 444 kraschar in och dödar 555 i femsidiga Pentagon.
Ja, det är helt galet att det är så tydligt, att det är så rakt på. Efter Pentagon så var det flyg 93 som då ska ha kraschat ut i öknen. Och även här är det lätt att tänka att det kanske inte var något plan som kraschade där. Speciellt när det saknas ett plan från bilden. Men ja. Men om vi kollar på numren så sägs det ha varit 44 personer på det här planet. 37 passagerare, 7 besättning. Så om vi leker runt med de här numren och istället för 47 så tar vi 4 gånger 7 som blir 28. 28 plus 9 passar i rätt vinkel blir då 37. Och 7 besättning för G7. Så även det här numret passar koden och när vi bryter ner det så passar det fortfarande koden. Efter de här 4 planattacken, så det sista som hände på 11 september var då att byggnad 7 föll. Byggnad 7 hette Solomon Brothers Building och den var 47 våningar hög. Så jag tänker att vi har The Temple of Solomon här och så har vi de här 2 pelarna, Boaz och Yashin. Men den här tolkningen kommer jag tillbaka till sen. Här är från BBC:s livesändning samma dag, 11 september. Det här är 20 minuter innan byggnad 7 faller. Så 20 minuter innan det händer så står hon i live-nyheter och säger att The 47-story Solomon Brothers building has also collapsed. Så det här säger hon med byggnad 7 fortfarande synlig bakom hennes vänstra axel. Ja. Okej. Okay. Ja, Jane Stanley. Jag tror det här är en del av en ritual. Alltså att det finns ett narrativ, det finns en berättelse som... Ja, och att det här att man nämner det redan i förväg, att det har fallit, kan vara en del av ritualen. Det har varit en del terrorattacker även i Europa. Och de följer den här koden rätt så tydligt, tycker jag. Den tydligaste av dem är den tredje största som då var London 7/7 attacken. Och nummer 77 kommer jag prata om lite senare. Men den här attacken den börjar klockan 8:49 med att 3 tunnelbanevagnar sprängs. Så det här börjar 11 minuter i 9. Eller 4 plus 7 minuter i 9 plus 0. Den här bussen här den sprängs klockan 9:47. Och det här är enda gången jag har sett dem använda 9:47 så här rakt på. Antal döda, 56. 47 plus 9 blir 56. Antal skadade, 784. Så det här objektet här kallas på engelska för square. Square på svenska är kvadrat. Tar man ett nummer i kvadrat så multiplicerar man det med sig själv. Som 5 i kvadrat, 5 gånger 5 blir 25. Så istället för 47 så tar vi 4 gånger 7, får vi 28. Istället för 90 så tar vi kvadraten, 28 i kvadrat. Alltså 28 gånger 28 blir 784 exakt. Så det är väldigt, väldigt tydligt, väldigt exakt, väldigt rakt på. Vet någon datumet för attacken i Stockholm? Drottninggatan? 7 april, exakt. Så den attacken hände månad 4, dag 7. Alltså 47. Den här lastbilen här har kraschat in i Drottninggatan 47. Där vi har Åhléns. Vars logo till stor del liknar en passare. Registreringsnummer på den här lastbilen är PNG037. P16, N14, G7 bokstaven plus ihop allt och även det blir 47. Det enda som inte stämmer är vilket?
Kall öl. Ja, kall öl, klimatsmart förstås. Nummer 77 kommer jag att tala om senare. Kall öl blir 77. Klimatsmart blir 137. Och förstås blir 138 som, så vitt jag vet, inte har någon koppling till det här. Men, ja. Och så ska ju chefen på Spendrups visserligen vara en rätt högt insatt frimurare också, sägs det. Tidpunkten för Stockholmsattacken var 14.53. Och om ni kommer ihåg från NASA så hade vi 7 stjärnor inuti och 33 utanför. Så 7.33 kan man se som en referens till det här. Tar man 7 gånger 33 så får man 231. Och det 231:a primtalet är 1453, 1453. Så den här var lite mer komplicerad, lite mer längre ifrån. Men likväl ett nummer som följer den här koden. Ja, den här lastbilen har ju kraschat in i parfymavdelningen på Åhléns. Och just i den avdelningen så hade man en terrorövning dagen innan. Nu vet jag inte vilken tidning det här är från. Men sjuksköterskan Agneta. Ja, dagen innan övade hon på ett fiktivt scenario där en bomb placerades på Åhléns. När jag fick höra vad som hade hänt kunde jag knappt tro det var sant. Det var precis det vi hade övat på. Så dagen innan det här händer så har de en terrorövning precis där det händer. Första larmsamtalet kommer 14.53. Klockan 14.52 går man ut med ett e-mail från Samverkan Stockholm till berörda myndigheter i Stockholmsområdet där man då höjer terrornivån. Så dagen innan terrorövning där, minuten innan första larmsamtalet så höjs terrornivån i Stockholm. Jag ska kolla om ljudet funkar här då. Som en liten passus så i nästa delen i det här var att öva. Och vi riggade för en övning som heter Styrbjörn som skulle ske den 10 maj. Vi kom aldrig så långt att vi hann genomföra den eftersom händelsen den 7 april då kom innan. Som en del i den övningen skickade jag ut ett mejl den 7 april klockan 14.52, en minut innan första larmsamtalet kom. Med den inriktningen var det just taget om höjd terrorhotnivå. Som en del i den övningen skickade jag ut ett mejl den 7 april klockan 14.52, en minut innan första larmsamtalet kom. Med den inriktningen var det... Ja, det var ju väldigt lågt här från högtalarna, men... Ja, han bekräftar bara det jag sa, att 14.52 så skickar man ut ett e-mail och höjer terrornivån. Ja, i början så kollar vi på NASA och hur den här frimurakoden finns inbakad i NASAs logo. Nu ska vi kolla på namnet National Aeronautics and Space Administration och på gematrian för det här namnet. Och gematria är när man gör om bokstäver till nummer utifrån deras position i alfabetet. A första blir 1, B blir 2, C blir 3 och så vidare. Och så finns det omvänd gematria när man vänder alfabetet. Så att A som var först hamnar istället sist och blir 26. B blir 25, C blir 24 och så vidare. Om vi kollar på gematrian för NASA så ser vi att den vanliga gematrian blir 441. Medan den omvända då blir 666. Och det som är intressant med 441 är att man kan se även det som en referens till 666. Tar man 1 gånger 1 gånger 1 plus 2 gånger 2 gånger 2 hela vägen upp till 6 gånger 6 gånger 6 plussar ihop det så får man 441. Så i NASA:s gematria så har vi den här gömda referensen till 666
och en synlig 666. Sen finns något som heter full reduction. Och det är ifall man har ett n till exempel som är 14:e, så tar man då 1 plus 4 så det blir 5. Alltså man reducerar ner det och sen plussar man ihop det. Och det blir 171. Och när vi kollade på Walt Disney så såg vi två pelare med ett G emellan. G är 7:e bokstaven. Så gör man om det till nummer så har vi då två pelare och ett G emellan. Jag tycker det är riktigt spektakulärt att de har kunnat hitta ett namn som ger de här numren. Nummer 666 kommer vi till snart. Först ska vi kolla på ett hemligt sällskap som kallas för Skull and Bones. Och George Bush, presidenten under 11 september, är en bekräftad medlem från just Skull and Bones. Frimureriets logo har tre objekt, Body, Mind, Soul. Skull and Bones logo har bara två objekt, Mind och Body. Så själen är inte där. Temat är död, som då antagligen visar att själen är död. Här under har vi nummer 322, som man på engelska kan läsa som 3-2-2. 3-2-2, alltså 3-2-2, gå från 3 till 2. Att gå från body, mind, soul till bara body och mind. Så utifrån den tolkningen så berättar symbolerna och numren samma historia. I frimuraloggon så har vi det omvända, nummer 223, 223. Om man har ett objekt med fyra hörn så har det 360 grader. Här har vi fyra hörn. Ifall vi från 360 tar bort 47 och 90 så får man 223 kvar. Och det här är bredvid G, bredvid själen, så har vi 223. Så då kan man se det här numret som numret för ett spirituellt uppvaknande eller ett andligt uppvaknande eller något sånt. Det finns en teori att högt upp i den här konspirationspyramiden, att de som är där är vad man kan beteckna som psykopater. I den bemärkelse att de saknar det som man ofta förknippar med själen, försöker göra sig av med det. Som till exempel skam, samvete, medlidande och sådana saker. För ifall man ska bli herren på täppan, ifall man ska bli den största på det sättet, dominera andra, så kan man inte hållas tillbaka av skam och av samvete och sånt. Utan ska man bli starkast på det sättet så måste man vara hänsynslös och redo att göra det som krävs. Så det där är 3-2-2. Nummer 666 kan man se som 66,6%, som då är 2/3, alltså 2 av 3. 3 är body, mind, soul. 2 av 3 är bara body och mind. Och det här är ett nummer som man ofta förknippar med djävulen eller med Satan. Och det Satan vill är att korrumpera en så att man avsäger sig sin själ. Nummer 666 finns gömt väldigt, väldigt många ställen överallt. Ett exempel har vi här, Google Chromes. Loggon med de här tre sexorna. Har man en Apple istället, så är det ett äpple där någon har tagit en tugga. Som man då kan se som en referens till paradiset och till ormen som korrumperar Adam och Eva. Det finns en monsterdryck, det finns en energidryck som heter Monster. Och kollar man på arabiska och hebreiska nummer så är en sexa det här ett litet streck så och så ner. Så det är den detaljen att det har gått från vänster till höger och sen ner som gör att det här blir 666. Och vad heter den kändaste energidrycken? Red Bull. Så det kan man ju också se som den röda tjuren som är referens till de här sakerna. Ja, så gott som alla varor som produceras världen över har en streckkod på sig. Och hur de här olika strecken hänger ihop med olika nummer, hur olika nummer representeras av streck, beror på vilka nummer som är bredvid varandra.
Så det varierar. Men det absolut vanligaste sättet att representera en sexa i streckkod är med två smala streck. Här har jag hittat en streckkod med nummer 666 där det förekommer naturligt. Här har vi två smala streck, två smala streck, två smala streck. Så ifall två smala streck är en sexa, då har varje streckkod en extra lång sexa i början, i mitten och i slutet. Så vi har extra lång 666 på så gott som alla varor som produceras världen över. Det här är bara några exempel. Nummer 777 brukar man se som någonting mycket bättre, någonting mycket mer positivt. 777, som jag har förstått det, ska då symbolisera body, mind och soul. Och liksom hela människan i kontakt med sin själ och så vidare. Inte jättetydligt, men det här kan man hitta bekräftat i frimureriets logo om man vill. Man kan se det här som en sjua, G som sjunde bokstaven och det här som en sjua. Om nummer 777 är body, mind och soul, så är nummer 77 då bara body och mind. Så man kan se det här som satanismens nummer, som ja, det är samma koncept uttryckt på olika sätt. 322 går från 3 till 2. 666, 66,6%, alltså 2 av 3. Och här har vi 2 av 3 sjuor. Skillnaden mellan 777 och 666 är 111. Och 111 finns här bredvid G-t, bredvid själen i frimuraloggon. Så. 11 september-attacken, den hände på den 254 dagen på året. Alltså saknades 111 dagar. Själen saknades. Så det här kan man se som datumet då man har mind 4 plus 7, man har body 9 plus 0, men 111 saknas. Och det är också vad den här ritualen symboliserar. Vi såg tidpunkterna, 47 minuten, 9 timmen, 4 minus 7, 9 minus 0. De här två planen bar tillsammans 11 och 9 besättning och 137 passagerare. Plussar man ihop det här så blir det 157 personer totalt på de här två planen. Och 157 är ett tal som ger både referens till frimurakoden såväl som till den här mörkare numren. 157 är 37:e primtalet. Och om vi tar och kombinerar 47 och 90 på det sättet att istället för 47 så tar vi 4 gånger 7 som blir 28. 28 plus 9 blir då 37. Så man kan se 157 som referens till frimurakoden på det sättet. Gör man om 157 till ett klockslag, klockan 1:57, så är det 3 minuter i 2, eller 3 to 2 på engelska. 3 to 2. Så de här två planen som kraschar in i tvillingtornen bär 157 personer totalt, dubbelreferens. De här 157 är uppdelade så att vi har 9 och 11 besättning samt 137 passagerare. Och sen är de här 137 passagerarna uppdelade på två flyg för att ytterligare maximera referenserna. På det planet där vi har 11 besättning har vi 81 passagerare för att 8 plus 1 blir 9. Så med den här logiken får vi en 9-11 här. Exakt samma logik på det andra planet ger också en 9-11. Så det här är ett nummer som när man bryter ner det ger mer och mer och mer referenser hela vägen ner. Den officiella versionen av vad som hände med byggnad 7 säger att brinnande bråte från de här tvillingtornen på något sätt kom in i källaren. Det här var den officiella versionen ett tag, jag vet inte om de har ändrat den igen, men... Ja, brinnande bråte från tvillingtornen kom in i källaren på byggnad 7
där stora gastanker antändes, elden spred sig och byggnad 7 föll, rasade sen många, många timmar senare i vad som såg ut som en kontrollerad demolition. Där vid tvillingtornen så kom det ut brandmän för att hindra det som höll på att ske. Och man säger att 343 brandmän dog den här dagen. Och det som är intressant med 343 är att ifall man tar 7 gånger 7 gånger 7 så får man 343. Så 777 var ju hela nobla människan i kontakt med sin själ. Brandmän är några som kämpar mot elden. Så det som händer i den här ritualen är att medvetandets pelare träffas. Medvetandets pelare anfalls och de rasar. Ut kommer brandmän, kämpar mot elden som kämpar mot det som händer. Och 777 brandmän dör för att de försöker släcka eldarna där. Och efter att de här 777 brandmän har dött så faller byggnad 7 på grund av eld nerifrån. Så det här är en väldigt mörk satanistisk ritual om man säger så. Jag har aldrig riktigt förstått innebörden av sifferintuitiv. Men jag börjar komma det på spåren nu. Det är så. Okej. Okay. Vi ska kolla på en till video nu och vi ska se vad George Bush, presidenten från Skull and Bones, vad han gör på morgonen den 11 september när det andra planet träffar det andra tornet, när han blir medvetengjord om att USA är under attack, som de säger. Get ready to read all these words on this page without making a mistake. Look at the letter at the end and remember the sound it makes. Get ready. Kite. Yes, kite. Get ready to read this word the fast way. Get ready. Kite. Yes, kite. Sound it out. Get ready. Kite. Sound it out. Get ready. Kite. What word? Kite. Yes, kite. Boys and girls, sound this word out. Get ready. Steal. What word? Steal. Yes, steal. Read these words the fast way. Get ready. Play. Yes, playing. Get ready. Must. Yes, must. Let's read these words the fast way without making a mistake. Get ready. Kite. Yes, kite. Get ready. Kit. Yes, kit. Get ready. Steal. Yes, steal. Get ready. Play. Yes, playing. Get ready. Must. Yes, must. Yes, must. Open your book up to lesson 60 on page 153. Mission accomplished. Ja, det där är presidenten från Skull and Bones på morgonen den 11 september sitter och lyssnar på barn som upprepar kite, plane, must, hit, steal. Och inte i den ordningen, men de orden. Jag tänker kite, plane, antagligen för att det inte var några riktiga plan, utan kite betyder ju drake, så låtsasplan, drakplan, något sånt. Must hit steel. Tvillingtornen byggdes med stor del av det bärande stålet på utsidan. Vilket då ska vara ovanligt för, ja, för byggnader, som jag har förstått det. Så antagligen därför, kite plane, must hit steel. Och det här är också en aspekt där den tekniska bevisföringen visar att den officiella versionen är omöjlig. För att aluminiumvingar kan inte skära igenom såna här stora järnbalkar. Det går inte till så. Så de upplyser också om en av teknikaliteterna kring varför den officiella versionen inte stämmer. Men jag tror att det är en del av ritualen. Att som sagt så finns det ett narrativ som det här passar in på. Och därför så uppspelas det så här.
Har ni hört talas om Epstein? Hur han nu uttalas? Den här tavlan fanns hemma hos honom. Och här ser vi då George Bush med ett kiteplane i handen kanske. Och här har vi två torn som har då fallit på det första planet. Så sitter han ju också med benen i kors som den här Skull and Bones-benen. Men ja, det här var allt från 11 september. För att nu gå vidare till ett mer aktuellt tema. Så ska vi kolla på nummer 311, eller 311. Och ett exempel där det förekommer är att i NASAs logo så finns det tre stjärnor inne i Ouroboros, 11 utanför. Flyg 93 kraschade 10.03.11. 77 minuter efter första planattacken 11 september. Största terrorattacken i Europa skedde på datum 3.11. Det var i Madrid. 3.11 kan man se som en referens till frimurakoden, då det är faktoriseringen av 33. Det vill säga 3 gånger 11 blir 33. Samtidigt så är 4 minus 7 3 och 4 plus 7 11. 311 är också det 64:e primtalet som har en mörkare betydelse, men den kommer jag inte gå in på nu. Men 311 var datumet då man fastslog att det pågår en pandemi världen över. Och det här var Världshälsoorganisationen, ett FN-organ som fastslog det. Den här pandemin har väl främst två olika namn. Det kallas för corona och för covid-19. Och i båda de här namnen så går det att hitta en 666. I corona så har vi 6 bokstäver, 66 i gematria. Covid-19 blir 63. 6 gånger 3 eller 3 sexor, om man vill se det så. Så ska det tydligen vara så också att covid baklänges, det vill säga divok, på hebreiska ska betyda besatt av en demon, har jag hört. Jag är inte helt säker på den, men det kan stämma. Här har vi ju logon från FN. WHO var ett FN-organ. Och om vi kollar på FNs logo så har vi världskartan här i ett mönster med ett visst antal sektioner. Räknar man de sektionerna så är det 8 tårtbitar. 4 rader i varje, så vi har 8, 16, 24, 32 och den 33:e mittcirkeln. Runt omkring det här så har vi 28 löv, eller 4 gånger 7 löv. Så FNs logo, logon för den största politiska organisationen i världen, har 33 omringat av 4 gånger 7. Och om man ska göra en logo för en organisation som FN i en värld med 6 miljoner frimurare, så blir det inte så här av misstag. Hade det inte varit meningen så hade någon stoppat det här längs vägen. Någon hade sagt, hörru, det kan inte vara 33 för då representerar det frimureriet. Men nu är det 33 där för att det ska vara där. Någon som ser något avvikande i den här loggan? Där. Det var väldigt, väldigt snabb den här gången. Ja. 7-11. Här har vi ju stora bokstäver. Och den sista är en liten bokstav. Och jag tänker att 7 gånger 11, 7 gånger 11, blir 77. 11, stora bokstäverna, blir 49 i gematria. Alltså 7 gånger 7. Och n-et som är litet, 14, 7 plus 7. Så genom att göra det sista n-et litet så markerar man ut det här 7-7-7-7-referenserna. Vad har vi här? Jag var på Buttricks i Stockholm. Undrar om det var förra året eller någonting. Det var min morsas man som skulle göra en kabaré-show och han behövde en fångmössa till det. Och när jag såg numret på den här fångmössan så reagerade jag på det. Och
Jag tänker på det här spelet mellan 2 och 3, mellan body mind, body mind soul, och att det här är engelska och att det då har skett ett brott mellan body mind och body mind soul. Är det någon som kan gissa vad jag tänker på? Ja, precis. 2, 8, eller åt upp. 2, 8, 3. Alltså 2 åt upp 3. Body mind, åt upp, body mind soul. Och det är ju det mest passande numret utifrån deras nummerlekar som man kan ha på en fångmössa. Någon som vet vad det här är? Ja, det här är ju Georgia Guidestones, ett stenmonument upprättat i USA. Där det finns 10 budord kan man väl säga, ingraverade på massa olika språk. Bland annat att mänskligheten ska hållas under 500 miljoner. Och att man ska styra vem som får reproducera, vem som får ha barn och så vidare. Det som är intressant med den här Georgia Guidestones och koden är då öppningsdatumet, att öppnades 22 mars. För det finns bara ett datum på hela året som kan skrivas som 3-2. Och det är om man har månad 3, datum 22. 3-2. Det var ju då det här stenmonumentet öppnades, invigdes. Sveriges regering avgick 21/6. 216 är 6 gånger 6 gånger 6. Och sen tillträdde de återigen 7/7. Alltså, vi var utan regering från 666 till 77. Och det var då den här polisarmen med frimurarloggon hamnade på DNs hemsida. Varför? Det vet jag inte, eller vad de vill symbolisera, men ja, datumen följer koden och symbolen följer ju givetvis koden. Det var en attack i Norge 2011, i Tøya. Och den här mannen heter då Anders Breivik och här har vi han i frimurarmundering. Kollar man gematrian för hans namn så blir den 137. Och herr Breivik, han, ja, datumet för Norge-attacken var 22/7. Och det går att reducera ner till 2 + 2 = 4, 7, alltså få en 47 där. Men 22 delat på 7 är väldigt, väldigt nära talet pi. Det skiljer bara en 2500-del mellan 22 delat på 7 och pi. Och pi kan man ju se som en matematisk brygga mellan cirkeln och kvadraten, fyrkanten. Här har vi ett objekt för att rita cirklar. Här har vi ett objekt för att rita kvadrater. Så ja, 22/7 är en referens på det sättet. Samtidigt som det då reduceras till 47. Tidpunkterna har jag inte, ja, de vet jag inte varför. Det verkar för mig som att de inte följer koden. Men det är väl någonting som jag inte har hittat där än. I alla fall så pågick den här attacken från att det började i Oslo till att det tog slut på Utøya. Så pågick det i 189 minuter. Eller 9 × 3 × 7 minuter. Han dödade 77. personer. Antagligen så var inte han ensam och hur många som egentligen dog vet man inte. Men officiella siffran är 77 och officiella siffran på skadade är 319 som jag tyvärr inte kommer gå igenom här. Men vad sa du? Att det var inte bara han som dödade? Ja, det finns ju vittnesmål om att det skulle varit fler skyttar på plats på Utøya. Bilen som han använde för att ta sig från Oslo till Utøya hade registreringsnummer VH24605 som man då får, ja, som också blir 47.
Här har vi kvällens sista bild. Och det här är från Estonia. 852 döda har jag en teori kring. Och det är också tyvärr något som jag inte kommer ta upp här. Men datum 28.9. Är det någon som ser varför det datumet skulle kunna vara en referens till 47.90? Ja, 9 är en referens till 9 här. Och 28 är då en referens till 47 på något sätt. 4 gånger 7, ja, precis. Så datum, 4 gånger 7, 9. 137 räddade. 137. 111 av dem sägs ha varit män. 111. Och när man kollar på det här maskulina och feminina aspekten av medvetandet, så brukar man se själen som någonting feminint. Och att det var just inte 111 män utan att det inte var 111 kvinnor utan 111 män som räddades kan man ha en satanistisk tolkning kring också. Men Estonia förliste 47 kilometer från land med en bäring på 157 grader. Så det här är ju samma nummer som vi har sett hittills. Det här var sista bilden från föreläsningen. Jag har en Facebookgrupp som heter Murakoden. Där det finns, ja, där jag lägger upp lite grejer och där det finns en länk till en Google Drive med dokument som beskriver den här koden på svenska och på engelska. Det finns några andra exempel och så vidare. Jag tycker det här är jättetydligt, den här koden, speciellt när det kommer till 11 september. Att det är datum 4 plus 7, 9 plus 0. Attacken börjar 47 minuten, 9 timmen, fortsätter 4 minus 7, 9 minus 0. Och Pentagon 9.37 döda klockan 9.37 och så vidare. Det här är dundertydligt, det här är jättestarkt, det finns mycket potential i det här. Och man kan använda det här beviset för att väcka folk som annars inte är så lätta att väcka. Så det går att åstadkomma saker med det här beviset. Och jag vill åstadkomma saker med det här. Jag vill att folk kommer ihop, organiserar sig och använder det här för att åstadkomma någonting. För vi kan inte acceptera det som sker i världen nu. Det går åt helt fel håll, alldeles för snabbt. Så ta kontakt med mig så löser vi det här. Tack så mycket. Ja, det är ett datum som kommer nu nästa år. Jag arbetade förut med ett projekt om att man skulle göra staten transparent. Ge folk full insyn i demokratin. Och att folket skulle resa sig på det här datumet då. Men tiden börjar bli lite väl knapp för det. Det här är ju 22 februari 2022. Föreläsningen är slut. Ifall någon har frågor så...